Decía que iba a decir, pero ya sí, Eric, Imagínate, imagínate. de y Imagínate aquí el va, bullito. de mi Twitter, sí, está, Spectrum. Jag tror jag sa Ekström på YouTube. Ja, jag måste fika med ett öga. Men jag är så otroligt bra dock ändå. Så det kvittar. Här rör dig. Jag ser ingenting riktigt. Men jag ser... Jag är ändå helt jävla... Det här är muskelminne. Kolla nu! Kolla på Fitta! Det går inte riktigt. Nej! Keep him up! Men vet du det, är det inte roligt? Det viktigaste är ju egentligen muskelminne. Nu ser jag dock ingenting! Eken, du mår inte! Jo, det gör jag. Banken söker om allt. Nu är det chatta! Där är Eken, måtta Eken. Fler shot! Nej! Där är Eken, måtta Eken. Nej, Eken, du kan inte skjuta därifrån. Nej, nej! Hur fan försvårar du dig, Eken? Jag ser ingenting! Spring! Spring! Men du är så dålig på att svara. Nej, fan. Griezmann! Smattrar dolken. Mitten, kolla nu. Mitten. Mitten. Ut i ytan. Tillbaka till mitten. Ytan. Mitten. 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 Ytan. Mitten. Mitten, ytten, mitten, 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 mitten. Fresh shot! Ah, stack för alla! Gick ändå galet lir alltså. Vad är det för skott? Division 1 i natt. Nej, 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 vem är det? Quadrado? Nej! Eken han är samma. Eken, har du sett flygande i världen på YouTube? Vinicius Junior. Det här är inte dig som vill inspireras. Och till dig som tar ut svängarna. Och så till dig som tar det lite lugnt i backarna. Och dig. Stäng av mig själv. Det var den buskassen. Ja, den har busit. Röken erkänna. Jag bara snillade. Sen bara puff i holken. Nu ser jag ingenting när jag försöker fokusera. Jag är lost i holken. Stäng av mig själv. Nej! Ja, bra. Inte kippa över Osterman. Ja, vet du fan. Nej, vi ska försöka. Vi ska försöka. Måste stänga dörren upp. Nej, jag ser ingenting. Jag ser ingenting. Fitta. Tokyo Spain. Oh. Låt se ju spänna. Nej, jag glömde byta formation. Det är lite ris också. Jag ser att den har liksom sufflerat lite grann. Ja, bra. Hur mycket får en legat uppläggning här? Ja, det är vi också väldigt noga. Ja, det är kul.
Lies in heat of a Lies in heat of a Let's say Tokyo Spain Miami Banken. Låt mig testa sök en gång då. Åh, de ser mig för ditt låt med. Nej, men... Hur kan du vara i mål när jag byter låt? Hur länge som helst. Åh, oh, lyssna på det här, grabbar. Lyssna på det här. Vi är in form nu ändå, banken. Nej, men Ljungberg, ta mig. This is too easy. Told me that you were out of speaking. Sleep it. Vad fuck alla horor, helt ärligt. Bam, bam, bam. Bam, bam, bam. Dun, dun. Ah. On the ground. Oh, där är bra låt. Jag ska rätta sen, jag ska bygga drops. Jag ska byta, jag är en ny story. Jag ska ny... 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 ny...